Ja. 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 Mitt namn är Olivia, jag är 19 år, jag har nyss tagit studenten. Jag heter Josefin, jag är 16 år gammal. November 2015 så matchade jag med en kille på Tinder. Och för ett år sedan var jag tillsammans med en kille som var 2 år äldre än mig. Min kompis mådde inte jättebra den här dagen. Så jag sa till min kompis, vi går ut och tar en öl så känns det säkert bättre. Jag tyckte om honom. För att han lyssnade på mig väldigt bra. Jag hade under det där året gått igenom väldigt mycket och haft väldigt många dåliga killar. Så vi satte oss på någon sunkig bar, tog en öl. Sen så skrev den här killen då till mig att jag och min kompis tänkte ta lite vin hemma hos mig. Så vi gick hem till honom. Jag hade under 2 år haft en crush på den här killen. Och när jag väl fick honom så var jag väldigt glad. Vi brukade vara med hans kompisar. Och eftersom att de var 2 år äldre än mig och gick på gymnasiet så tyckte jag att det var väldigt coolt. Sen så bestämde vi oss för att gå och spela biljard på biljardpalatset. Och så körde vi att förlorar man så får man dricka öl. Och jag är jättedålig på biljard så jag fick dricka jättemycket öl. Sen så resten av kvällen kommer jag inte ihåg. Jag var väldigt kär i honom och allt det där förändrades på bara en natt. Så jag vaknar hemma hos honom nästa morgon. Sen gick jag till skolan. En natt så låg vi i min säng. Jag låg framför, han låg bakom mig. Under dagen då så började minnen komma tillbaka och jag kom ihåg att vi hade haft sex när vi kom hem till honom. Jag kom ihåg att det hade varit våldsamt. Så kände jag också av att det kändes fel i min kropp. Och jag insåg också att han då hade tvingat mig till analsex, vilket jag vet är någonting jag inte hade varit med på. Det var på sommaren och det var väldigt varmt i rummet. Så jag hade svårt att somna. Och så hade han kommit efter mig och bara kom tillbaka. Och så hade jag sagt tydligt nej. Så jag kommer ihåg att jag har sagt tydligt nej. Jag hade sagt nej, jag orkar inte, jag vill inte. Och han hade sagt jo. När jag väl somnade så vaknade jag av att han hade sina fingrar och sitt könsorgan innanför mina trosor. Sen så märkte jag också av under dagen att jag hade jätteont i min arm. Så jag gick iväg och kollade på den. Och så visade det sig att jag hade ett blåmärke här. Jag hade också några blåmärken här på underarmen. Så då insåg väl jag lite, okej, det verkar som om jag blev våldtagen. Han höll på så ett tag och jag tänkte att eftersom att jag väldigt lätt överdriver saker så låg jag kvar i sängen och gjorde ingenting för att jag tänkte att det här är säkert ingenting speciellt. Men det blev bara värre och värre och efter ett tag så bestämde jag mig för att nej, jag kommer inte ligga här och inte göra någonting. Så jag vände bara på mig. Med tanke på att jag själv inte kände att jag reagerade på att jag hade blivit våldtagen så tyckte jag att det kommer inte vara värt för mig att polisanmäla. För att många av fallen så blir det inte någonting utav att man anmäler. Och det är en sån utdragen process och jag tyckte bara för mig, det var inte värt för mig att polisanmäla. Dagen efter så pratade jag med mina kompisar och de flesta sa åt mig att det var helt normalt. Det kändes inte rätt för mig så jag tyckte inte att det skulle behöva vara rätt. Så jag bestämde mig för att gå polisanmäla det. En gång för alla.
Jag har blivit tafsad på krogen. Jag blev tafsad mellan benen på en festival. Jag har fått oönskade sex-sms. En kille förväntar sig sex efter min anställning. Jag blev tagen på rumpan på en finlandsbåt. Jag blev tafsad av några killar på en tunnelbana. Killar har varit obehagligt närgångna på krogen. Jag blev tafsad av några killar på en festival. Jag blev tagen under kjolen på ett kyrkläger. Jag blev tafsad på krogen när jag var ute och dansade med mina vänner. Jag gick förbi en byggarbetsplats och hela byggarbetsplatsen började applådera och busvissla. Trots att jag inte har blivit särskilt påverkad av att jag blev våldtagen så förminskar inte det faktum att jag blev våldtagen, för att jag har ett tydligt minne av att jag sa nej. Och du ska inte känna att du ska behöva hålla det här inom dig. För det ska inte behöva vara pinsamt för dig.